Hej, Jan och Ippe här. Det är jag som är den nya rösten i årets säsong av Bilprovningen. Och jag kan tyvärr inte vara med idag för jag sitter här och spikar nämligen. Men jag hoppas att ni är med oss och tittar på våra härliga bilar och människor i mitt kära Västergötland. Så på återseende.